Yes. Vad är det nu som är? Är det något? Ja, så pratar du. Ja. Vad är det du vill säga? Ja, fint. Inte skälla, nej. Inte skälla. Inte skälla. Och prata lite istället. Ja, bit henne igen. Ja, så blodet rinner. Vad ska du göra nu, Val? Var det så? Var det så, då? Ja, vill du gå ut? Jaha, ska du gå ut nu? Ska jag följa med dig? Ska jag följa med? Ja. Ja. Vi ska ha det. Vi kommer. Jag kommer. Jag ska den till Järben och fråga om han vill vara barnvakter i oktober. Ja, det kan jag. Tack och lov.